demokratisering av kunskapen har vi just hört om. Och där i får man väl klassa Wikipedia också. Kollektivt kunskapsbyggande. Jag tror inte det finns något projekt som kollektivt har byggt mer kunskap än Wikipedia. Bland alla crowdsourcing-projekt så är det väl succé nummer ett. Men samtidigt kommer jag vilja problematisera lite det demokratiska kollektiva kunskapsbyggandet. Och ha en del idéer om hur man gör det mer demokratiskt. Och det är det jag kallar kunskapens miljonprogram här. Där jag ska prata om hur jag har använt arkivdata, data i publika databaser och tillgängliggjort dessa i form av ett antal miljoner artiklar på Wikipedia. Ni ser en liten lista där i bakgrunden. Det går knappt att läsa. Robotskapade fjärilsartiklar. Och sen är det en lista på alla artiklar om fjärilsarter som har skapats i det här projektet. Och ni ser det börja med något som heter Abablemma och sen fortsätter de med bokstavsordning. Med Abablemma, Abbasena, Abbasiscus och när vi kommer längst ner hit så är vi fortfarande på A, B i alfabetet. Wikipedia har ju den här målsättningen. Föreställer en värld där varje människa på planeten har fri tillgång till summan av allt mänskligt vetande. Det är vad vi försöker göra i Wikipedia. Jag tycker det är en väldigt vacker vision. Det är kärnan i det här demokratiska kunskapsbygget. Alla ska få tillgång till all kunskap. Och alla ska få tillgång till den i en form som alla kan hantera. På ett språk som alla kan läsa. Verkligheten är inte riktigt där, även om vi kommit en bit på väg. Alla kan läsa Wikipedia. Väldigt, väldigt många gör det. Jag ska inte fråga om det är någon här som läser Wikipedia. Skulle möjligen kunna fråga om det är någon som inte gör det, men det är väl ingen som vågar räcka upp handen. För alla praktiska ändamål i västvärlden, människor som har tillgång till datorer, alla använder Wikipedia. Och även i resten av världen, många. Men det är långt ifrån alla som skriver på Wikipedia. Wikipedia är ett demokratiskt kunskapsbygge så att alla kan skriva. Men vem är det som faktiskt skriver? Den frågan ska vi komma tillbaka till. Skrives, om man spetsar till det lite, av unga, vita, manliga nördar i rika västländer. Det är de som skriver Wikipedia. Gjordes en undersökning nyligen på svenska Wikipedia. Det var 80% plus män som skriver. Högutbildade män. Ganska unga. Inte riktigt lika unga som på engelska Wikipedia, vilket förvånade mig lite. Men så ser demografin ut. Och det där är en liten hake med det kollektiva kunskapsbygget. Att ja, vi säger alla att vi vill vara Felicia, som åberopades för en stund sedan. Men det är ganska få som faktiskt väljer att vara Felicia. De få som faktiskt tar initiativ och bygger kunskapen kollektivt. Det är en minoritet. Och de är inte slumpartat urval av befolkningen. Wikipedia återspeglar den här sneda demografin, tyvärr. För vi kan inte få in allt för hand. Även om det är tusentals personer som skriver så skrapar vi bara på ytan. Och vi skrapar på ytan på de delar av ytan som unga vita nördar tycker är kul. Tittar man på svenska Wikipedia så finns det ungefär 10 artiklar. Det fanns exakt 10 artiklar igår om personer i Vietnamkriget. Det finns över 100 artiklar om personer i Sagan om ringen. Och det återspeglar det relativa intresset hos de unga nördar som skriver.
om det är ett rättvisande kollektivt kunskapsbygge, det kan vi ha olika åsikter om. Men så ser det ut. Och vad gör vi åt det? Sen vill vi att varje människa på planeten ska ha fri tillgång till den här kunskapen. Men det är väldigt många människor som talar väldigt många olika språk. Det finns väldigt mycket kunskap tillgängligt på nätet. Det finns väldigt mycket kunskap öppet från museer och arkiv och bibliotek och mycket annat. Vilket språk du än talar så är den mesta den kunskapen på ett språk du inte förstår. Det finns tusentals olika språk i världen och de allra mesta på webben är på ett fåtal av de språken. De allra flesta sajter finns på ett fåtal språk. Wikipedia är den i särklass bredaste sajten språkmässigt. Finns på 300 olika språk. Ingen annan kommer i närheten. Men det är inte på något vis någon jämn täckning mellan språken. Om vi tar ett exempel här. Javanesiska talas av 82 miljoner människor på Java. Deras Wikipedia på javanesiska har 45 000 artiklar. Vilket låter respektabelt men bara täcker en väldigt, väldigt liten del av mänsklighetens samlade kunskap. Franska är ett ungefär lika stort språk med lika många talare. Har 1,4 miljoner Wikipedia-artiklar. Och då börjar det bli ett seriöst uppslagsverk. Men för den som bara kan javanesiska, vilket är en ganska stor del av de här 82 miljonerna. Hur fri tillgång har de till all världens kunskap? Och vad kan de hitta på javanesiska som inte Wikipedia? Hur många av era museer och andra kulturinstitutioner har en hemsida på javanesiska? Upp med en hand. Hur många har det på franska? Det är förmodligen en och annan. Det här är den geografiska fördelningen av Wikipedias artiklar. Alla Wikipedia-artiklar som är om en geografisk plats har en liten prick här. Och ni ser att det är västvärlden som är täckt med prickar. Resten av världen är väldigt mörk. Är det här ett demokratiskt kunskapsbygge? Kanske. Det är ett kunskapsbygge som är byggt kollektivt av alla som vill bidra och bygga kunskap. Det ger inte alla samma tillgång till kunskap om sin hemort. Hur gör vi för att sprida människans samlade kunskap bredare och mer representativ? Två sätt att göra det. Det ena, rekrytera miljoner skribenter som inte är unga vita manliga nördar. Det jobbar Wikipedia-rörelsen ganska hårt på. Du jobbar ganska hårt med det, Lennart. Försöka få in framförallt fler kvinnor som skriver på Wikipedia. Det går trögt. Det går framåt, men det är en liten bit kvar till 50-50. Och det här syns ju på Wikipedia. Det är mycket, mycket större chans att ha en artikel på Wikipedia om du är en manlig författare än en kvinnlig författare till exempel. Andra alternativet som jag ägnar mig åt, det är att få teckningen bredare och mer representativ genom att använda verktyg och automatskriva artiklar inom ett mycket bredare område. Konvertera arkivdata till Wikipedia-artiklar. Ta data som i och för sig finns publikt tillgängliga, men inte finns där människor söker kunskap och inte finns tillgänglig i en form som vem som helst kan läsa. Och gör det till Wikipedia-artiklar där människor letar på ett sätt som människor läser. Så det ska vi prata om här. Wikipedia är ju öppet i många avseenden. Vem som helst kan skriva på Wikipedia. Vad som helst kan skriva på Wikipedia. Wikipedia är öppet för automatskrivande, för program som laddar upp texter och ändrar i Wikipedias texter. Och det är en ganska stor del av verksamheten på Wikipedia. Ungefär en fjärdedel av alla redigeringar som görs på Wikipedia görs av program
som håller på med allt möjligt småpyssel. Allt ifrån som rättar småfel och uppdaterar saker och arkiverar och det ena med det andra. Fixar länkar. Sånt rutinunderhåll görs väldigt mycket med bot, som det kallas. Artikelskapande, att nyskriva texter med bot, det är lite mer kontroversiellt. Men det har gjorts ett antal projekt på Wikipedia under de senaste åren. Sammanlagt ser det ungefär en fjärdedel av Wikipedias artiklar som är skapade av bottar som inte är direkt skrivna av en människa. Och där har vi en sida till av det här med kollektivt skapande, att det är väldigt, väldigt snedfördelat. Det är miljoner människor som har skrivit någonting på Wikipedia. Men en fjärdedel av det samlade artikelbeståndet är skrivet av ungefär 10 av den här miljon av de här människorna. Och jag ensam står för ungefär 10%. Och då pratar vi inte svenska Wikipedia, vi pratar sammanlagt på alla de 300 språken. Hur demokratiskt är det? Men det här har alltså gjorts på ett antal språk. Holländska, svenska, cebuano, vietnamesiska, warai warai. Alla de språken har sig sådär en miljon bottskapade artiklar var. Ni märker att det här är inte de största världsspråken. Det här är ett sätt att bredda Wikipedia, att ge Wikipedia täckning på fler språk. Cebuano hade en Wikipedia innan i samma härad som den javanesiska, vilket är väldigt blygsamt egentligen. Nu är den med i topp 10. Och det som skrivs om, det är djur och växter, kommuner. Svenska Wikipedia har artiklar om alla Filippinernas och Frankrikes kommuner. Alla Sveriges sjöar. Varenda liten pöl ni hittar i skogen har en Wikipedia-artikel. Det där är inte typiska vita manliga nördintressen. Så det här breddar Wikipedia på ett intressant sätt. Sen blir det ju inte några djupsinniga texter när man automatskriver. Den ser ut så här ungefär. Och det där är väl heller inte läsbart där bak. Men jag vill ändå visa upp hela artikeln för att se ungefär vad det blir. Absintmalmätare, Eupithecia absintiata, är en fjärilsart som beskrevs av Carl Alexander Clerc 1759. Absintmalmätare ingår i släktet Eupithecia och familjen mätare. Arten är reproducerande i Sverige, inga underarter finns. Och sen faktaruta bredvid och en liten bild på den här fjärilen och länkar till källor och lite annat. Ja, det är ingen jättespännande artikel. Men då vet man liksom, då vet man vad Eupithecia absintiata är för någonting. Det är en liten fjäril. Och man vet vilken grupp av fjärilar den tillhör. Och man kan länka sig vidare till den svenska artdatabanken med den länken och till den internationella artdatabanken med den länken. Och läsa mer om den här lilla fjärilen. Så det är en början. Den som hittar namnet absintmalmätare någonstans får en ingång till kunskap om den. Tittar man på såna här bottskapade artiklar och jämför med handskrivna. Det som är positivt. Om man jämför med en normal, ska vi säga, nyskapad artikel för hand. Det skapas ju massor av artiklar på Wikipedia kollektivt av många olika människor. De bottskapade, de har liksom grundfakta om vad det är för någonting. Koncist och konsekvent presenterade. Det är korrekt formaterat. Wikipedia har ju sin egen lilla syntax.
Och det är ganska lätt att skapa en Wikipedia-artikel som ser alldeles tokig ut om man är nybörjare. Det fixar vi till sen, men de här är korrekt från början. Det har allt det här kringmaterialet som en bra uppslagsverksartikel ska ha. Inte bara en snutt text, utan även en faktaruta, länkar till källor, länkar till motsvarande artikel på andra språk, länkar till där det finns bilder och så vidare. Allt det här kringmaterialet som gör Wikipedia mycket rikare och som gör Wikipedia rikare än traditionella uppslagsverk för den delen. Allt det finns där. Tryckfelsnisse finns inte där. Och skulle det någon gång bli fel ändå så kan man ofta använda samma program för att fixa till det. Det blev ett komma för mycket väldigt många av de här fjärilsartiklarna. Men det var bara att jag satte igång datorn igen så fick den ta bort det kommat ur en miljon artiklar. Inte speciellt mycket jobb för mig. Det som är dåligt det är att det är ganska korta artiklar. Det är inte någon djupsinnig prosa. De är ganska tråkiga att läsa. Mycket av de klagomål som har kommit det är människor som har suttit och läst Wikipedia på kul. Suttit och klickat igenom artiklar på måfå och läst någonting de har fastnat för. Det är inte alls lika kul att göra det längre. För om man gör det på svenska Wikipedia, liksom 3 gånger av 4 så hamnar du på en sån artikel. Och sen går det här inte att göra om vad som helst. Det går att göra bara där det faktiskt finns publika databaser. Där det faktiskt finns digitaliserat kulturarv att ta av. Och där vi har kunskap som är i formen av så många enheter som går att presentera på ungefär samma sätt. Många fjärilsarter eller många kommuner eller många sjöar där man kan skriva, där man kan ha liksom samma textformulär om varje sjö. Och sen fylla i att Abborrtjärn är en sjö i Tranås kommun i Jönköpings län. Den är x meter djup och det finns de här fiskarna i den. Ungefär så ser en artikel om sjöar ut. Och det gäller att det finns många sådana likadana. Men rätt mycket av vår kunskap är av den sorten. Det som inte går att göra så här, det är mer alltså begreppsliga artiklar, analyserande artiklar. Alltså artikeln om vad är en fjäril, eller fjärilars beteende, eller fjärilars evolution. Det går absolut inte att skriva på det här sättet. Det behöver handskrivas av någon som kan biologi. Men att skriva om alla hundratusentals fjärilsarter. Men det kommer inte bli gjort detta århundrade för hand. Sen är ju haken att det här blir inte bättre än vad källorna är. Jag har ju då använt biologiska databaser, som den svenska artdatabanken. Finns det misstag i den så kommer de ju fortplantas. Det här programmet som kör det märker inte om det blir fel. Jag har liksom inget omdöme. Utan rena tokigheter, felstavningar i databasen, allt möjligt, det kan kopieras rakt av. Och det har väl hänt någon gång. Hur gör man då? Vad behövs för ett sånt här projekt? För det värsta behövs det öppna data. Det ska finnas en databank som går att läsa av på ett eller annat sätt. Antingen tanka hem alltihopa eller att den ligger öppet på nätet. Och ligger öppet på nätet på sånt sätt att man inte bara kan bläddra i den för hand utan faktiskt kan gå in med ett annat program och läsa av via ett API eller något sånt. Det ska inte vara copyrightat på ett sätt som ställer till det. Det måste vara släppt med en sån licens att upphovsrätten inte lägger hinder i vägen. Och det måste vara standardiserat
på ett sätt så att programmet kan läsa av. Till exempel att ha, anta att ni är ett museum som har en massa tavlor, låt oss säga, och vill lägga ut dem på nätet, en bild och en beskrivning på varje tavla. Att sitta och skriva en liten text om varje tavla, det är helt värdelöst för det här ändamålet. Det är jättetrevligt för den som surfar in på museets sida och vill läsa själv. Men vad en sån här bot behöver, det är så upppunktat. Att det inte är den här tavlan målades av någon och så lite trevlig text om tavlan. Utan konstnär, kolon, Sven Svensson, målad år, kolon, 1842 och så vidare. Uppstolpade fakta. Så att programmet kan tolka det utan att tolka text. Och det ska vara fakta som är i möjligaste mån antingen språkoberoende, om vi nu verkligen vill sprida det här på olika språk. Då ska det inte behöva översättas på vägen. Jag har provat att köra Google Translate och sånt och det blir inte bra nog. Eller så ska det vara på målspråket från början och men då kommer vi ingenstans med javanesiskan, för det är inte på javanesiska. Och det rent datortekniska, det är inget konstigt. Det här går att göra med grejer som vem som helst har hemma. Du behöver en vanlig dator, en vanlig internetuppkoppling och du kan göra det med fri programvara. De första artiklarna jag skapade använde jag Excel. Sen slog jag snart i Excels begränsningar. Men det får man ta. Och man behöver kunna målspråket eller ha någon med sig som kan det. Jag hittar någon som kan javanesiska och vet någonting om fjärilar, det går att ordna. Och inte minst, Wikipedia är ju ett demokratiskt projekt i grunden. Ett projekt som inte alls har den där högsta ledningen som vi pratade om för en stund sedan. Utan ett projekt där det finns en stiftelse som äger de servrar som Wikipedia ligger på, som tillhandahåller programvara och annat. Men som egentligen inte alls styr innehållet. Utan innehållet på Wikipedia styrs av konsensus bland de som är aktiva. Inte så att man håller på och röstar om vad som ska stå i artiklarna. Utan man diskuterar och förhandlar. Det kan ta sin tid ibland. Men jag har svårt att föreställa mig ett mer demokratiskt sätt att bygga kunskap. Och det är ju en sak att ska man skapa en miljon artiklar, då ska man ha förhandlat på det språket. Det gjorde vi på svenska Wikipedia för ett par år sedan. Och det var långa diskussioner. Men det landade. Och du var med också, Lennart. Det som går att skriva om, det är som sagt där det finns väldigt många likadana enheter som går att framställa på ett standardiserat sätt. Presentera på ett standardiserat sätt. Och där varje enhet är värd en Wikipedia-artikel. Vem som helst får skriva vad som helst på Wikipedia. Men det är inte riktigt vad som helst som platsar. Wikipedia ska ju vara ett uppslagsverk. Det ska inte vara en ren katalog. Och det som står om på Wikipedia, det ska ha alltså någon sorts höjd. Någon sorts notabilitet. Man ska vara känd för att stå på Wikipedia. Man ska inte göra sig känd med hjälp av Wikipedia. Så vem som helst kan skriva på Wikipedia, men det går att ta bort också. Och vi tar bort ganska många artiklar varje dag. Det är Pelle i 9C som lägger upp en artikel om Susi i 9B som han tycker är söt. Och det är tråkigt för Susi, men att Pelle tycker att hon är söt, det räcker liksom inte. Eller så är det pizzerian på hörnet som vill göra reklam för sig på Wikipedia. Det duger inte heller. Sånt åker bort ganska kvickt.
Men det som man skulle kunna göra med en bot och där vi vill ha täckning, det är sånt som djur och växter som jag har gjort. Geografiska platser, det var de där kommunerna och sjöarna jag pratade om innan. Där skulle det gå att göra mycket, mycket mer. Filippinerna och Frankrikes kommuner, ja, men det finns fler kommuner än så. Himlakroppar skulle man kunna göra väldigt mycket med. Väldigt mycket biologi. Gener och proteiner finns det stora databaser om. Går man till det som i en snävare bemärkelse är kultur. Jag tycker nog att naturvetenskap är kulturellt nog. Så skulle man mycket väl kunna göra det här med böcker och författare. Läsa av hela Kungliga bibliotekets katalog. Och sen bygga en artikel om varje författare. Det skulle gå att göra. Skulle gå att göra motsvarande med museers samlingar av konstverk. Som den här tavlan jag pratade om nyss. Om de finns tillgängliga på lämpligt sätt. Och mycket, mycket annat. Fornminnen. Allting som är den sortens katalogkunskap skulle gå att göra. Sen vill vi sprida det här på flera språk. Inte bara svenska. Eller finns det någon anledning att begränsa Sveriges kulturarv till information på svenska? Vi vill heller inte göra det bara på svenska och engelska så som det ofta sker. Hur många är det här som kommer från en institution som har en hemsida på svenska och engelska punkt? Ett antal händer, säger jag. Och i bästa fall har man det på svenska, engelska, franska, tyska eller något sånt. Jag vill göra det bredare än så. Och det här sättet att sprida kunskap på Wikipedia i princip går det att göra på hur många språk som helst. Förutsatt att man har designat sin bot så att det går att byta språk i den enkelt. Och det gör man om man är en kompetent programmerare. Förutsatt att vi har språkoberoende basfakta. Vetenskapliga namn och släktskap för fjärilar funkar bra. Sen är det här med förhandlingar på Wikipedia. Det behöver göras på varje språkversion för sig. Eftersom varje språk på Wikipedia är väldigt självständigt och har ganska olika policy. Det skulle vara helt omöjligt att göra ett sånt här projekt på tyska Wikipedia. Därför att majoriteten är principiella motståndare till automatskrivna artiklar. Sånt är livet. Därför får de inte en miljon artiklar. Men samtidigt, det finns miljarder människor som inte talar ett stort västerländskt språk. Och där det inte finns en stor inhemsk befolkning av unga vita manliga nördar. Det här är ett sätt att sprida kunskap till alla de språken. Här är den här absintmalmätaren igen. Samma artikel som ni såg innan. An Eupithecia absintiata in usca species han Lepidoptera na nga ginhulaguay ni Carl Alexander Clerk Hatton 1759 och så vidare. Och det är på språket Warai Warai. Som är ett av ganska många språk som talas på Filippinerna. Liksom Cebuano som jag nämnde innan. Filippinerna har ju ungefär 100 olika språk. Och inget av språken dominerar. Det är ett språk som kallas officiellt, men det har liksom inte, det är inte tatt riktigt. Utan det officiella språket är fortfarande det lokala språk som talas kring Manila. Och sen är det lokala språk som talas på andra håll. Och det är inga små språk det här. Cebuano har fler talare än svenska. Och Warai har väl ungefär lika många som svenska. Och där finns det alltså väldigt, väldigt lite kunskap tillgängligt på de språken innan. Och det försöker jag göra något åt. Här är en lista på de projekt som har gjorts i någon stor skala.
Jag ska inte gå igenom dem, för det har vi väl inte tid med. Och för att summera så är det här ett sätt att utsträcka Wikipedias täckning utanför vita manliga nördars intressen och utanför vita nördars språk. Och det är ett sätt att ta oss ett ganska rejält kliv närmare målet att göra all kunskap tillgänglig för alla människor. Och det här hoppas jag att alla ni som jobbar i Kultursverige kan hjälpa till med. För museers hemsidor och arkiv av olika former i all ära, det är inte särskilt många människor som letar direkt där. Människor, antingen går de direkt till Wikipedia eller så googlar de. Och googlar de så är första träffen Wikipedia om det finns något där. Så att översätta från alla olika sorters arkiv och samlingar till Wikipedia, det är ett väldigt effektivt sätt att göra kunskapen tillgänglig för många, många fler. Att demokratisera kulturarvet och sprida den bredare. Bara avsluta med en karta. Överst är den vi såg innan om vad Wikipedia täcker idag geografiskt. Där nere är vad det skulle kunna täcka när jag orkar göra ett botprojekt om alla världens platser. Men det visar potentialen. Och den ser likadan ut i kulturområdet som i geografin. Men det går inte att göra en lika bra bild på det. Tack.